materialen som svävar längs våra gator när vi glider fram över catwalken. Och den här gammel-tvn sa här, ska vi det på platt-tv här? Så vi lyfter upp den här. Vi måste gå från ord till handling nu. Vi kan inte bara bekänna oss till någon slags demokratiska fraser hela tiden. Vi måste börja bevisa det. Och människans möte med konsten kan vara livsavgörande. Men konstens möte med människan är också avgörande för konstens utveckling. Okej, frihet. Vill du konstnärer ha? Vad innebär frihet för dig? Is the role of art the same as the role of welfare? Is the role of art to do politics better than what politics should be doing? Is it to do the role of politics, or is that what art is doing is something similar to but not the same as politics? And that's where we see the trick in the question of the role of art as being useful. Because it has to be useful, yes, in questioning. It has to be useful, yes, in terms of encouraging new things. But it also must imagine. In my idea of the usefulness of art is also the idea of living out and imagining a new kind of social reality. And that's where the art also produces new aesthetic forms. Den här frågan om hur vi utbildar konstnärer och till vad, så tror jag att det är så otroligt beroende på vilket land man befinner sig i. Men om man utgår från Sverige så tror jag att jag kan tycka att vi utbildar konstnärer i allt för hög grad till att bara jobba liksom specifikt konstnärligt, och att konstnärerna inte lär sig att se sig själva som en del av ett samhälle. Man lär sig inte att interagera med samhället. Skådespelarutbildningen men även andra utbildningar handlar väldigt mycket om att jobba liksom med sig själv, och det handlar väldigt mycket om psykologi och snarare psykologiska problem än sociala problem, snarare psykologiska lösningar än sociala lösningar. Och det är väl den väldigt, väldigt stora brist som jag kan se vad gäller utbildningar. We don't need a great this or a great that. We need greatness of all kinds, simultaneously shining a light on the center. So we're looking for thoughtful anarchists in this way, who understand that anarchy and chaos and a forest, for example, are all highly organized. Rather than graduating heroes who will march through a forest blazing a trail, we would like to graduate squirrels and nuts, more or less, people who will participate in the life of the forest and understand that you can't move in denial of the forest as if you were the supreme being. Teatern gav Zakaria Zubeidi, den militära ledaren för Al-Aqsa-martyrernas brigader på Västbanken, gav honom modet att lägga ner vapnen utan att ge upp, utan att gå offentligt och säga att han har bytt strategi från det väpnade motståndet till det kulturella motståndet. Där han menar att när bröder börjar skjuta mot varandra, då är det dags att lägga ner vapnen. Det är första steget, och sen ser man framåt. Och i hans analys så är den tredje vägen, som man kallar det är i form av frihetsteatern då, där folk enas i det teatraliska, i processarbetet, i uttrycket. Jag har så till exempel också suttit med bostadsbolag där de säger visst, ni kan få 1 miljon. Men så kommer de med en nyttighetstabell för dem för att få den där miljonen. De vill ha mindre skadegörelse i området. Ja, men att till exempel att fler i det här området ska börja skolan. Om just det här projektet som heter Någon har bestämt, som är lite grann om processen och hur vi arbetade, som ni jättegärna får lov att ta. Nu har vi bara och det bästa då med demokratin, det är ju faktiskt att den inte är färdig. Det är inte ett avslutat projekt. Det var liksom en idé som vi har jobbat på i några tusen år nu. Men den behöver bli bättre. Och konsten är faktiskt en jätteviktig plattform för att göra den här bättre. Eller ett bränsle för att göra den bättre. Konst, ett omöjligt möte, heter den här konferensen för andra året i rad då. Och jag tror att alla vi som är här skulle ha någonting att vinna på att ta sikt på möjligheterna istället för omöjligheterna.
Nu är det så att jag vill se sådana som mig på scenen. Och det gör jag aldrig i princip. I came to think of Hair in 1967, which later became the kind of a show which did that. It started actually with unemployed actors in Greenwich Village saying, okay, what are we going to do? We don't have any jobs, so let's do something. And then they sat down and wrote Hair. And then, the rest of the story you know. But that was community theatre. They wanted to show how it was to be a hippie in Greenwich Village in 1967. Jo, jag tror att den intressantaste frågeställning för mig är egentligen den här första. Alltså, ska konsten vara nyttig och går den att kombinera med konstnärlig frihet? Jag tycker det är ganska intressant att man ställer upp det på det viset. Det är ganska ofta man pratar om forskning på samma sätt också. Ska forskning vara nyttig eller ska den få vara fri, så att säga? Och antagandet är ju på något vis att det finns någonting som heter konstnärlig frihet. Alltså frihet från vad utanför vad på något sätt. Eller forskning som på olika sätt är fri, står utanför. Och det är en ganska konstig tanke egentligen. Alltså att man kan stå utanför på det där viset. Och historiskt sett tror jag man kan spåra den tillbaka till 1700-talet någon gång. När liksom idén om ett samhälle som någonting som man kan stå utanför liksom uppstår. Och då blir konsten någonting som kan stå utanför. A more critical self-reflection on what kind of political messages are we actually conveying here? What do we want to say? I think that will be an important element.